Och det ska vi se om inte Gustav Johansson, han kan få till det här i sista hit. Han har bra maskiner som vi ser nu. Han har inte lite fått till det i kvalet. Nu går han upp med på Dennis Bergqvist. Men Gustav Johansson kommer Dennis Bergqvist in. Men Gustav Johansson håller emot längst bort i vänbos. Så det är Gustav Johansson, Maristas MS i ledningen. Så är det Dennis Bergqvist. Ryter till igen så han kommer ner mot Gustav Johansson. Kommer runt där borta, ja, får han en liten lucka för Bergqvist, det är faktiskt misstag där, och det blir Gustav Johansson, det är en majestad. Vi får på en andra pass, Dennis Bergqvist, den tredje platsen kommer att gå till Mikael Antonsson. Då är det här, kort litet uppehåll i den här dagen.